Det börjar närma sig Halloween och vet ni vad vi ska göra? Jo, vi ska ha en liten Halloween-video idag. Inte jättemycket speciellt egentligen, men vi har en Halloween-buss och vi ska köra en utmaning där ni tittare där hemma får 500 V-bucks för varje kill jag lyckas få. Så se till att likea video och kommentera vad du heter på Fortnite om du vill ha möjlighet att vinna de här V-bucksen. Så att vi får se hur många kills jag lyckas få i dagens video. Desto mer kills jag får, desto mer V-bucks kommer ni få nu till Halloween. Så det kommer bli riktigt nice, för jag tror det kommer komma några feta Halloween skins till shoppen som man inte vill missa. Vi ska se här dock vars vi vill landa. Jag funderar nästan om vi ska bara ta den här pistolen här uppe. Jag vill typ göra det, vi gör det. Vi ska kolla om vi kan få en kill redan nu. Åh, nej! Åh, vänta. Han är ett HP, alltså du driver! Nej, oh my god, vad jag taggade där! Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag hade en giveaway i förra Fortnite-videon där en av er skulle vinna ett tangentbord. Och jag har dragit vinnaren. Vinnaren står på skärmen just nu. Så att om du ser den här videon, du som har vunnit, skriv till mig på Instagram och verifiera att det är du som äger kontot. Så kommer jag skicka hem det nya tangentbordet till dig. För dagens video är även i samarbete med SteelSeries. Så att det är tack vare dem som vi kan göra den här lilla fina utmaningen till Halloween. Så stort shoutout till SteelSeries. Och ni hittar deras två senaste hörlurar länkade i beskrivningen. Så vill ni checka in dem så får ni gärna göra det. Det är även det jag spelar med. Jag kör med mini-tangentbordet. Och jag fick en enkel 500 V-bucks plus catching till er tittare. Så ni får tacka SteelSeries, alltså det är tack vare dem. Vi kan köra den här lilla fina utmaningen. Okej, vi ska upp hit. Boom! Så ja, två kills, det betyder 1000 V-bucks till någon av er tittare. Jag tänker så här, för varje 1000 V-bucks så kör vi en ny person. Så att får vi 2000 V-bucks blir det två vinnare. Får vi 3000 V-bucks blir det tre vinnare. Och så vidare och så vidare. Och jag vill inte ens köra med den här shotgunen i hela. Jag vill köra den här. Så, nice. Jag tänker så här, vi tar den här bilen och så åker vi och försöker gå in i någon till strid. Och jäklar, ej, kolla tornadon! Tornadon ska vi inte vara i. Okej, nu springer vi iväg. Nu far vi iväg. Åh nej, så kommer invites. Det här är inte bra. Jag måste stänga av mina invites. Vi drar upp hit. Det verkar vara fight här också. Yes! Två kills! No way! Jag glider in och KSar. Alltså nej, vad jag har tur. Så ja, två kills till. Vi har fyra kills. Det betyder 2000 V-bucks till er tittare redan. Åh herregud, och matchen har knappt börjat alltså. Okej, det här kan bli sjukt. Det här kan bli riktigt sjukt. Och by the way, ni får gärna gå in i itemshoppen och skriva in min support creator code. Den är guldleochat. Så väljer ni att använda min kod så supportar mig jättemycket. Så verkligen stort tack till alla er som gör det. Oh my, där kunde jag inte bygga. Okej, okay. Oh my days. Nej, va? Jag vill inte. Okej, vi kan springa ner hit. Wee. Alltså den här grejen är typ lite upp ändå. Frågan är, vågar jag landa på high ground? Ska jag landa på high ground? Åh nej, det här är risky. Det här är riktigt risky. Nej, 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 nej. Åh nej. Någon grief allting. Vi fick fyra kills förra matchen. Det betyder 2000 V-bucks till två personer av er som vi ska dela det på. Men vi är inte klara än. Vi ska köra samma utmaning igen så det kommer bli ännu mer V-bucks. Så den här matchen, vi bara lägger på extra mycket V-bucks till det vi ska ge ut. Är det där? Jag kan inte avgöra om det är en spelare där eller om det är... Nej, oh my. Nej, ah, shit, jag måste fly. Oh. Inte bra, inte bra. Och vi har Porta Fort till, alltså. Vi har två stycken, eller hade två. Eller Porta Bunker, ja det är inte samma sak, jag skojar bara. Nej, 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 den får den ner istället. Ja, det där gjorde det bara sämre för mig. Och en shotgun, precis det jag behövde. Precis det jag behövde, alltså. Jag har ingen match, jag har noll match. Åh!
tredje och sista försöket på den här utmaningen. Kan det bli något mer V-Bucks till er eller lyckas inte få några fler kills? Det är upp till bevis nu. Vi får hoppas på det bästa. Vi tar det här, boom. Så drar vi upp hit. Ska kolla om vi kan få en AR. Det var dock... Det är någon under mig. Så ja, let's go. Okej, okay, en till kill. Det betyder 500 V-Bucks extra till er tittare. Toppen, toppen. Och jag tror jag sa det, men ni måste kommentera vad ni heter på Fortnite. För då, ni som lyckas vinna kommer jag gifta liksom random saker för det ni har vunnit. Okej, vi ska kolla här. Eller ja, random saker, något nice i shoppen tänker jag. Vi ska gifta. Åh nej. Jag avslöjade mig exakt var jag var. Okej, det där var inte bra alls. Men det är lugnt, det är sånt som händer. Frågan är, det kanske inte ens var så mycket spelare som landade här. Där var, ej vänta, vad? Är det någon i konan? Det var någon som dog där. Och det är någon under mig också. Fisk. Nej. Oh my. Så ja. Let's go! Såja, det är så vi gör det. Och så byter vi shotgun för jag gillar inte den där. Och vi har en freaking pumpkin launching. Vi kommer få hur mycket kill som helst nu. Alltså yes. Det kommer någon. Oh! No way! Vänta, vad gjorde inte jag? Han prickade inte med en enda gång. Jag fick han... Okej, dude. Han tror ju att jag hackar eller någonting. Jag missade inte ett enda skott på han. Jag hade inte reloadat min pumpkin launcher. Nej då. Nej. Åh, varför gör han så där för? Han dödade sig själv. Va? Alltså nej. Okej, hörni, hur många kills fick jag inte? Jag fick 4. Så totalt 4000 V-Bucks ska vi ge till er. Så tumme upp videon. Glöm inte att checka in SteelSeries för det är med huvudsponsor för dagens video. Länk är i beskrivningen. Stort tack till dem som syns i nästa video. Ni har det bäst. Hejdå.